Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Information Talks by Sigma Technology. Vi på Sigma Technology Information har dragit igång en serie korta förinspelade program i talkshow-stil där vi bjuder in intressanta gäster och experter för att prata om produktinformation. Vi kommer sedan att publicera de här programmen på våra digitala kanaler. Idag så spelar vi in i Lund, men vi kommer att spela in ifrån andra kontor framöver. Dagens ämne. Ja, coronapandemin har ju naturligtvis påverkat oss alla på olika sätt, både privat och professionellt. Men hur har pandemin påverkat arbetet med produktinformation? Ja, för att få lite svar på det så ska vi få höra hur ett bolag har lyckats genom att tänka nytt och ta fram nya processer och arbetssätt för att hantera de nya förutsättningarna. Så jag vill idag välkomna våra två experter. Det är Jenny Häggström och Helena Örnehed. Välkomna hit. Jag tänker börja och presentera er. Helena, du har bred erfarenhet inom test och IT och du har jobbat med teknikinformation i ungefär 2 år. Och du är en av de som har varit delaktig i det här projektet. Ja, det stämmer. Och du Jenny, du har jobbat med teknikinformation i ungefär 15 år, varav 4 år på Arjo. Och för 1 år sedan ungefär så fick du släppa allt du höll på med för att hoppa in och jobba med det här projektet. Precis. Välkomna här. Men jag tänkte att du Jenny får gärna börja med att berätta lite om Arjo. Ja. Arjo är ett medicintekniskt företag med huvudkontor i Malmö. Det grundades 1957 i Eslöv av Arne Johansson och till en början så jobbar man med bad- och förflyttningsutrustning inom vård- och äldreomsorg och utrustning för förbättrad ergonomi för vårdpersonal. Idag är Arjo ett globalt företag med 6 000 anställda och säljer produkter i över 100 länder. Vi jobbar också inom väldigt många olika produktkategorier. Bland annat så jobbar vi med patientförflyttningsutrustning såsom stå- och hjälpmedel och patientlyftar. Vi har hygienprodukter som badkar och duschstolar. Vi har också sjukvårdssängar inom både intensivvård och långtidsvård. Och vi jobbar också med produkter för att förebygga tryckskador som till exempel tryckavlastande madrasser. Så ett väldigt brett sortiment absolut. av olika produkter. Ja, just det. Jag tänkte så här, ni ska ju prata om det här projektet ni har jobbat med. Och hur arbetade ni med er produktinformation före corona? Före corona så är det så här att eftersom vi är ett medicintekniskt företag så följer vi väldigt mycket olika regulatoriska krav från amerikanska FDA och EUs nya MDR-lagstiftning. Och det gör att vi fokuserar väldigt mycket på det vi kallar då Instructions for Use som är användarmanualen som går ut med produkten som vårdgivaren ska använda. Eftersom det är ett krav att den ska följa med produkten. Just det. Ja. Vi arbetar enligt Standard Operating Procedures. Det är mycket processer att sätta sig in i när man börjar på Arjo. Det är väldigt viktigt med spårbarhet. Så alla ändringar måste vara kopplade till en formell request. Alla dokument måste godkännas, nya dokument ska valideras, översättningar ska valideras. Och när ett dokument tas i produktion så måste produktionssajten skriva på att man har tagit det här, att man har implementerat den här nya revisionen. Just det. Och det är för att det är medicinteknisk produkt? Eller produkter? Ja, det kan man väl säga. Just det. Hur förändrades handhavandet av era produkter i och med covid? Gav det ett annat behov till exempel av mer information eller så? Pandemin gjorde att sjukhusen fick ett större resursbehov. De fick ta in ny personal och de kunde även låna in produkter från andra sjukhus. Och det här gjorde att det skapades ett utbildningsbehov. Man behövde ta fram guider som hade mycket bilder och så att det blev lätt att utbilda ny personal. Och då fick Arjo Techpub i uppdrag att skapa nya Quick Reference Guides.
Det var ju just marknadsbolagen, eller det vi kallar då Sales and Support Units. Det var de som valde ut vilka produkter de kände de behövde Quick Guides till. Och också prioriterade vilka vi skulle göra först och vilken sorts Quick Guide de behövde. De här skulle ju ut väldigt snabbt. Och därför fick vi också ta fram en ny process för just de här QRG-erna eftersom vår vanliga process är ganska långdragen. Bland annat fick vi sätta krav på att godkännandet av instruktionerna skulle ske på 1 till 2 dagar. Och vi tog också bort kravet på implementation i produktion eftersom vi inte visste om de här skulle tryckas eller bara publiceras digitalt. Det här projektet fick också väldigt hög prioritet inom Arjo ända upp i läggningsgruppen, vilket gjorde också att vi kunde trycka igenom de här godkännandena ganska snabbt. En annan sak som gjorde att vi kunde göra det snabbt, det var ju också att vi satte samman en organisation för just det här projektet där Regulatory samordnade och vi hade med personer från marknadsbolagen som remissade QRG allt eftersom vi gjorde dem. Och så fort de blev godkända så kunde vi ladda upp dem och göra dem tillgängliga. Jättebra. Och innehållet i QRG-erna, det tog vi från godkända manualer, då, de här IFU-erna. Men vi kortade ner och förenklade texterna så att det skulle bli väldigt lätt att ta till sig. Och det fanns inga riktiga guidelines för den här typen av dokument sedan innan. Så det fick liksom växa fram under projektets gång. Och efterhand så utvecklade vi en slags standard för look and feel och konstaterade att det behövdes 4 olika typer av QRG-er. Controls, functions, use och cleaning and disinfection. Men det låter ju som det här är någon jättebra informationsprodukt. Har ni haft någonting liknande, alltså någon Quick Guide tidigare? Det fanns Quick Guides till vissa produkter sen innan, men de hade väldigt olika utseende, har tagits fram av olika bolag och haft olika fokus. Och de här äldre Quick Guidesen, det har aldrig liksom funnits prioritering att ta fram en gemensam guideline för dem. Men nu så i samband med det här projektet så fick vi plötsligt möjlighet till det. Jättebra, tack. Vilka utmaningar upplevde ni i ert projekt i och med coronapandemin? Ja, en av utmaningarna det var ju att vi inte alla kunde vara på kontoret samtidigt. Det här var ju precis i början av coronapandemin och vi hade ett upplägg där vi var ungefär hälften av personalen på kontoret och hälften jobbade hemma. Och det gjorde det lite svårare att samordna. Dels att det här skulle gå väldigt snabbt och så hade vi som Helena nämnde ingen guideline för hur Quick Guiden skulle se ut. Så vi hade kanske behövt träffas och kunna stämma av och visa varandra grejer. Allt eftersom de utvecklades. Vi hade ju också en lite nedkortad process så de gjorde att det blev en viss osäkerhet och oro i gruppen när vi skulle göra det här. Så det vi fick göra, det var ju som så många andra då att vi fick börja ha mer regelbundna digitala pulsmöten så att vi träffas hördes en halvtimme varje morgon för att diskutera hur arbetet fortskred. Vi försökte också synka oss inom de olika produktgrupperna så att de som jobbade med samma typ av produkter pratade med varandra. Och vi försökte också dela med oss av mallar som vi tog fram allt eftersom i gruppen. Hur tycker ni att era nya Quick Guides har tagit emot av användarna som jag förstår är i dagsläget i marknadsavdelningen? Ja, som vi har förstått har de blivit väldigt uppskattade att använda och att de har fyllt faktiskt ett behov som har funnits länge på marknaden. Och som en liten bonus så var det också någonting som var smidigt för säljarna att skicka ut till kunderna under den här perioden när man inte kunde träffas fysiskt. Sen så har vi bestämt att QRG-erna bara ska finnas tillgängliga digitalt så att man kan ladda ner dem och trycka dem och skriva ut och så lokalt. Men de behöver inte följa med produkterna ut per automatik från fabriken. Och så vi hoppas att detta leder till att de bara skrivs ut när de faktiskt behövs hos kunden. Och nu är projektet klart. Vad har ni lärt er? Vilka lärdomar har ni kunnat dra av det här arbetet under året?
Ja, framförallt är det ju som Helena sa att vi kommer kunna ha en guideline för hur QRG ska se ut framåt. Vi har också sett att gjort så att vår usability-ansvarig har gått igenom alla QRG-erna för att titta på eventuella brister och för att titta på hur vi kan aligna dem bättre. Och så de har vi också börjat uppdatera efter vår vanliga process. Så det vi kommer ut med nu, det är ju en guideline för hur vi ska göra QRG och en väldigt stor portfolio att kunna visa i nya projekt vilken typ av QRG som vi kan göra. Och vi har också i gruppen en mycket tydligare bild av vad vi vill ska vara med i QRG-erna. Så vi är mer väl förberedda. Vi har väl också lärt oss att samarbeta över gränserna inom organisationen eftersom det här var ett projekt som gjordes tillsammans med marknadsavdelningarna, med regulatory och med produktionssajterna. Och det är ju det samarbetet som har gjort att det här har gått att genomföra så snabbt. Så det får vi hoppas också att det samarbetet finns kvar även i fortsättningen. Just det. Vad bra, tack så jättemycket. Vi ska faktiskt ha en tittarfråga här nu som har kommit via film, en filmfråga. Och det är LO i Lund som har en fråga till er. Jobbar ni i TechTalk-teamet med visuella medier, exempelvis film, när ni skapar teknikinformation? I dagsläget använder vi ju inte film och just det här projektet tror jag att det hade varit svårt att hinna med inom de tidsramarna vi hade helt enkelt. Framåt så tror jag absolut att både video och animationer skulle kunna vara ett bra komplement, speciellt just vad det gäller såna här quick guides. Och det skulle kunna vara väldigt bra i utbildningssyfte och det skulle kunna vara som en version 3.0 av de här quick guidesen kanske. Absolut. Men jag tänker er dokumentation är väldigt styrd av regulatoriska krav. Skulle det kunna påverka att man inte kan göra filmanimationer? Det är ju framförallt användarinstruktionerna, det vi kallar för instructions for use, som finns väldigt mycket krav på. Och quick guidesen ser ju vi mer som det är en bonus som vi kan ge till kunderna. Och det är inte lika hårt styrt som den dokumentationen som går ut med produkten. Okej. Ja, jättebra fråga. Tack så mycket LO. Och stort tack till er Helena och Jenny för att ni kunde komma hit idag och berätta om Arjo och ert projekt här under coronapandemin. Tack för att ni kom hit. Tack så mycket. Tack. I dagens program har vi alltså pratat om hur den pågående pandemin har påverkat men också förbättrat arbetssätt, processer och informationsprodukter på medtechbolaget Arjo. Om du skulle vilja diskutera de här frågorna vidare med oss, om du har några kommentarer om programmet, om du har andra frågor du vill att vi ska diskutera eller om du kanske vill vara med, så får du gärna kontakta oss på vår e-postadress informationtalks@sigmatechnology.se. Stort tack för att du tittar på oss idag.